Den här gången så ska jag visa hur man kan använda Photoshop för att göra sminkningar i efterhand. Och då ska vi använda de här tre verktygen. Dodge Tool, Burn Tool och Sponge Tool. Dodge Tool gör att det blir ljusare. Det är bra för att göra highlighting. Ljusare sminkningar, alltså allt som ska vara mot vitt. Burn Tool gör saker mörkare, funkar jättebra för kajal, mascara, eyeliner, sådant. Och Sponge Tool, den höjer och sänker kontrasten i färger. Så vill du ha starkare färger, till exempel rouge eller sånt, då kan du använda den. Så de här tre är väldigt bra för det. Och vi börjar med Burn Tool. I det här fallet, då, det första vi gör då är att göra en kopia på det lagret som vi har. Genom att hålla in Ctrl och trycka J får vi en ny kopia fresh att jobba med. Sen zoomar vi in de områden som vi ska jobba med, ögonen. Se till att vi har Burn Tool markerad, en lagom penselstorlek, och då kan du använda Drop Shadow Brushes. Och sen använda kortkommandot för att förstora och förminska penselstorleken. Och sen är det bara att måla i så här. Du kan styra Exposure, som den heter, om du tycker att det är för mycket effekt på en gång och du känner att nej, jag vågar inte riktigt måla i så kraftigt. Och då får du dra flera gånger för att få samma effekt. Det är även bra om du vill ha lite svagare, typ bara mörkare ögon ska gå ovanför liksom. Då kan du ha lägre exposure och fortfarande få effekt. Det syns inte så mycket här eftersom det tagit den vinkeln, men jag hoppas ni förstår vad jag menar. Då skulle du ha en digital ritpenna, så är det sånt som underlättar sånt här arbete väldigt mycket. Och använd så stora penslar som möjligt. För att få lite mer svepande effekt. Jag kan stänga lite väldigt starkt. Problemet nu då, det är att vi jobbar med att ta samma lager. Och det gör att ska du ångra någonting du har gjort, så måste du använda historiken här. Och den spar bara ett visst antal. Så det kan vara klokt att arbeta med flera lager om du känner dig lite osäker. Och sen eventuellt, ifall du tycker att det blir för många, kan du mergea ihop dem med varandra. Och det gör genom att hålla markera ett lager och trycka Ctrl-E, då går den ihop med lagret under. Nu ser vi redan här att det är ganska stor skillnad. Och när vi har gjort en sminkning så ska vi kunna fixa på munnen lite grann också. Förstärka lite färgerna. Så får vi använda Sponge Tool också. Nu är den satt på Desaturate och då blir det alltså svagare färger. Och vill du ha en svag färg så är det bra, men vill du ha en starkare färg så väljer du Saturate istället. Då ser vi genast hur det blir nästan neonfärgat. Det har varit lite för starkt så jag skulle vilja dra ner den lite grann. Något som är mer lagom, och sen vill jag ha en mörkare färg. Då använder vi Burn Tool. Nu ser jag mest brännskadad ut här, men förhoppningsvis förstår ni vad jag menar. Fit on screen. Ser inte alls bra ut. Vi går tillbaka. Och ångrar det vi gjorde med Burn Tool så långt det går. Som sagt, hoppar vi tillbaka helt och får vi originalbilden, och det är inte vad vi är ute efter. Och det är det som är problemet när vi jobbar så här. Men det vi ska göra nu då, för att få det här att smälta in lite bättre, så byter vi till ett annat ljuslager, till overlay till exempel. Och det är bra därför att då smälter kontrasterna in bättre. Men som synes så blir allting väldigt, väldigt färgstarkt. Och det är inte alls snyggt. Det ser väldigt överexponerat ut. Och det vi kan göra då är att använda Use Saturation för att dra ner färgstyrkan. Då behöver du inte kryssa i Color, utan det räcker att bara dra ner Saturation. Tills du hittar en färgton som känns mer naturlig.
Och det du kan göra också är att använda blur. Eftersom den här laget ändå lyser igenom. Så får du lite mjukare ton, lite mjukare hud till exempel. Det blir mer utsmetat. Och då är det att hitta en nivå som är ganska, som känns lagom. Här ser du resultatet. Klicka på OK och sen ser vi tydligt skillnaden mellan den uppmakade och den omakade. Eller ja, mindre makade i alla fall. Den o-Photoshop-makade. Så kan du använda Photoshop för att sminka dig i efterhand. Väldigt smidigt.